autisme. Ta imot Lars Klintvall. Tack. Då är det så här. Ni är allesammans sociala experter. Även om ni inte tänker på det så är ni superflinka på att snacka, på att svara på spörsmål, på att le på rätt ställe när någon berättar en vits. Ni kan tusentals ord, ni är superflinka på grammatik. Allt sånt här har ni övat på ända sedan ni var väldigt, väldigt små. Och det här att barn lär sociala färdigheter, det kan man tegna in i en graf. Då ser det ut så här. Är ni med? Som en raket från dag ett. Men. Okej, så moro var det inte. Och nu blir det inte moro. Någon barn lär inte sociala färdigheter. De säger vi att de har autism. Och om man tänder in deras läring i den här grafen, då ser det ut så här. Så det här är barn som kanske inte en gång lär att snacka. Det vi har funnit ut av då, de senaste åren, det är att barn med autism kan lära sociala färdigheter. Visst, de får en behandling som heter använt adfärdsanalys. Och om man tar alla barn som varit med i alla studier på den här metoden och så tänder man in deras läring i den här grafen också, då ser det ut så här. Det är ganska bra. Så en mått att tänka på autism då, det är kanske inte så att barn med autism manglar ävne till sociala färdigheter. Det kanske snarare är så att de manglar motivationen till sociala färdigheter. För det man gör i den här behandlingen är att man motiverar barnen med ting som man är helt, helt säker på att de liker. Det kan vara för exempel såpebubblor eller tina film eller kos, vad som helst. Så teorin här då, det är att autism förorsakas av mangel på social motivation. Och visst den här teorin stämmer då? Så här, ni ser att barnen kommer in för behandling när de är 3-4 år för det att de inte snackar. Det är då de får diagnoser. Men visst teorin stämmer, då skulle man kunna identifiera mangel på socialt intresse när barnen är väldigt, väldigt mycket mindre. Kanske när de är under ett år. Och det är det som är min forskning. Jag ska pröva att laga en test som identifierar mangel på socialt intresse när barnen är under ett år. En mått att göra det på det är att man sätter barnet framför en sån här typ skärm som målar var barnet ser. Så det här är ett barn som sitter framför en sån skärm. Och sen presenterar man på ena sidan av skärmen någonting socialt, för exempel ett ansikt. På andra sidan av skärmen så presenterar vi någonting som vi vet att barn med autism är lite extra upptatt av, för exempel ett sånt här roterande mönster. Och sen ser man bara vad barnet tittar, så här. Är ni med? Så det här barnet, han ser mer på ansikt än vad han ser på mönster. Så i följd av den här teorin då, så har han ett socialt intresse och kommer vara motiverad till att lära sig sociala färdigheter och alltså inte få autism. I följd av teorin alltså. Så. Ett sånt här test, visst det fungerar. Det här är bara något som vi planerar alltså. Det skulle man kunna bruka på sån ettårsscreening. Så alla barn som kommer in på ettårskontroll, de testar man med det här testet. Och de barnen som manglar socialt intresse, då har vi ju redan den här behandlingen, liksom, använt adfärdsanalys, som vi kan sätta igång långt, långt tidigare. Så visst allting fungerar då, visst teorin stämmer, att autism orsakas på mangel på socialt intresse. Testet fungerar, det vet vi inte. Vi måste välja stimuli, det är väldigt vanskligt. Och vi faktiskt kan bruka den här metoden när barnen är redan ett år. Då, förhoppningsvis då, visst allting stämmer. Då är tanken att istället för att få den här autistiska läringen så ska de få en läring som ser ut så här. Tack!